Jaha, nu har vi ljud. Okay. Nu har vi ljud. Vi tänkte härligt. Att det skulle vara det första ljudlösa seminariet, men det slapp vi. Okej. Okay. Väldigt välkomna hit. Några av er har varit här tidigare idag. Välkomna tillbaka till Forum för levande historias mötesplats som heter Respektscenen. Vi är en myndighet, Forum för levande historia, som arbetar främjande med frågor som rör alla människors lika värde. Med lärdomar, vi utgår ifrån lärdomar från förintelsens historia. Sedan starten av det här året driver vi en satsning som heter Prata rasism. Och där samlar vi kunskap, forskning, aktiviteter. Vi gör material för att skapa förutsättningar för just den här typen av samtal. Olika sorters samtal baserade på kunskap av olika slag. Det här seminariet filmas och vi har ljudupptagning. Är det någon som absolut inte vill vara med på bild så får ni backa lite grann kanske. Ja, som ni ser har jag en gäst här. Och det är inte Laven Mokhtadi som är författare till den här boken. Ni som läste programbladet tidigare såg att det var henne vi skulle tala om. Ljudet svajar väldigt mycket. Hör ni hela tiden? Så där ska vi göra någonting? Ja, det är inte riktigt okay. Bra. Vifta om ni inte hör. Okej? Okay. Ja, Laven. Oj, nu blev det nu jättemycket det ljud. Ja. Som har då skrivit boken om Katarina Taikon. Och vårt samtal ska fortfarande utgå ifrån Katarina Taikon. Men det här är inte Laven Mokhtadi. Utan det här är... Eva, hon är mycket snyggare än mig. Katarina fick tyvärr förhinder. Kunde inte vara med. Och därför så har vi fått en ersättare. Och det är ingen mindre än Fred Taikon. Och det är ingen dålig ersättare som kommer ni att märka. Jag heter Eva Frid och jag är från Forum för levande historia. Vi ska reda ut en sak först, Fred. Ja, du är en ganska känd person. Jo, när det gäller arbete för romska rättigheter så är du det. Men vi kan väl reda ut bara innan vi säger något mer om dig. Du har samma efternamn som Katarina. Hur förhåller du dig, eller vad har ni för släktskap? Katarina och Rosa, hennes syster Rosa. Och, nu hörs och Paul. Det inte. Hallå, kan vi få inte. Lite högre ljud där? Så. Ja, det får ni bedöma om det är bra. Okay. Katarina och Rosa Taikon och hela familjen överhuvudtaget var min pappas kusiner. Och det betyder ju att vi har samma efternamn, därav det. Ja, då har vi rätt ut det. Ja. Okej. Okay. Sen är det så att Fred, du är ordförande för en kulturförening som heter Romani Glinda. Och du är redaktör för den här tidningen. Flera av er kanske har sett den. Dessutom är du författare. Du har nyligen gett ut väldigt fina barnböcker. Med text på svenska och romani. Den här boken som Laven har skrivit heter Den dag jag blir fri. Och Laven har också medverkat i en filmproduktion som är baserad på den här boken. Vi kan säga om Katarina, det vet ni säkert, hon blev ju väldigt känd genom Katitzi-böckerna. Och vi förknippar också hennes namn med pionjärarbete för romers lika rättigheter i samhället. Men din far, Fred, nej förlåt, farfar. Din farfar ska jag säga, Johan Dimitri Taikon och din pappa Erik, kan ju också faktiskt betecknas som pionjärer genom sitt tidiga arbete för kampen mot diskriminering av romer. Då undrar jag, hur var det för dig att läsa den här boken? Ja, så... Boken är helt fantastisk, måste jag säga. Laven har samlat in uppgifter från olika ställen och dokumenterat det i en bok. Bara det är en bedrift.
Hon har skrivit boken så väldigt fint och bra, återgett allt som har stått i de olika dokumenten. Det här är inget, som jag brukar säga, nytt för oss romer. Men det unika som Lavin gjorde, det var att hon samlade allt det här i ett dokument. Allt det här som skrivs, det kan man läsa i andra handlingar och alltihopa. Men här är det samlat i ett dokument. Det är helt fantastiskt material. Och i den här boken så kan man också se och höra hur myndigheter, hur de uttryckte sig så föraktfullt om romer och hur man skrev på den tiden. Och det är mycket om det här med bostäder som man pratar om. Och det är ju helt riktigt, du pratar om farfar Johan Dimitri Taikon. Ja, han började, det här är ju väldigt unikt i för sig. Alltså han började att ivra för romers skolgång redan 1940. Och sen så, det unika var, i det här var ju att han var ju själv analfabet. Farfar Dimitri, farfar. Var, ja. Johan Dimitri kunde inte läsa och skriva. Inte ens min pappa kunde läsa och skriva. Inte heller hans son Erik. Vilket år var Erik född? Erik var född 12. Och han fick inte gå i skolan? Nej. I Sverige? Nej. Utan man kunde väl säga då när det gäller det här med skola och familjen Taikon, det skulle ju se väldigt illa ut om Johan Dimitris barnbarn inte gick i skolan. Så det betyder ju att när vi flyttade ifrån bosättningen i Sköndal till Tanto, då fick jag möjligheten att gå i skolan. Vi var fast boende. Hur gammal var du när du började skolan? Ja, jag började som alla andra, klockan sju tänkte jag säga. Som sjuåring. Men gick upp klockan sju. Men då undrar man ju, Johan Dimitri kunde inte läsa och skriva. Nej. Din pappa Erik kunde inte läsa och skriva. Nej. Men ändå var de aktivister. Hur gick det till? Hur kunde de göra framställningar till myndighetspersoner och så vidare utan att kunna skriva? Man hade goda vänner som skrev. Han berättade. Min farfar var inte så berömd för sitt aktivistiska arbete, utan han var mer berömd för sina berättelser. Han lät skriva en bok som är så här på över 300 sidor om sagor till exempel. Han hade 200 sagor i huvudet och boken heter Taikon berättar. Han tog också fram tillsammans med en kille som heter Erik Ljungberg, en alldeles otrolig människa, gjorde ett lexikon som fungerar som ett referenslexikon över hela Europa idag också, fast det här var 1947 och 48. Det lexikonet fungerar ännu. Var det din farfar? Det var min farfar som lät berätta. Det skrevs på lösa lappar. Det är helt unikt. Alltså jag har de här så kallade vaxböckerna kvar hemma hos mig där man kan se handskrivna ord hur de gjorde. Helt fantastiskt. Men man fick alltså hjälp utav goda människor. Farfar skrev ju också till kungs. Han lät skriva till prästerskap och liksom skrev, skulle ni vänligen kunna komma ner till vårat läger och undervisa våra romska barn när vi kommer till er plats och så. Det här lät han andra hjälpa till att skriva med. Tar vi sedan Katarina Taikon, så hon lärde sig att läsa och skriva, får man säga, gamla dagar. Alltså, men alltså, hon var ju vuxen kvinna när hon började gå på Birkagården och lära sig att läsa och skriva. Och sen då, ursäkta att jag pratar väldigt mycket. Det är bra, spännande. Men jag vill bara säga hur fantastiskt det är. Alltså jag brukar föreläsa om romsk litteratur. Kan ni tänka er att Katarina producerade 20 böcker under 20 år? Från att ha först varit analfabet. Helt fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Men du fick börja skolan när du var 7 år. Ja. Och du hade då, du och din familj, en fast bostad. Ni bodde på ett ställe. Och ni bodde, om jag har förstått saken rätt, i ett Stockholmsområde som heter Tanto. Tanto. Ja. Ni bodde på Tanto. Och det var där du växte upp.
i Tanto. Mm. Och det var en av de tidiga, eller nästan första, fasta boplatserna för romer i Stockholm. Ja. Hur kommer det sig, kan du minnas det här, har du uppgifter att staden till slut, 1946 var det först, va? Mm. Gick med på att upplåta en fast bostad för ett antal romska familjer? Mm. Det berodde ju på att det fanns en kille som hette Sven Andersson som sedan blev zigenarkonsulent, som man sa på den tiden. Han arbetade väldigt nära med farfar och pappa. Och han hade ju mycket tidigt sett att, ja men tusan, man kan ju inte bo så här. Och vintrarna var ju mycket kallare då än vad de är nu liksom. Nu kanske de äldre av oss kommer ihåg hur kallt det var. Och där bodde man i tält. Och de såg ju det här går inte, vi måste göra någonting. Och därför så skrev ju han, och han ivrade för att romerna skulle få en fast boplats. Romer bodde också tillfälligtvis, till exempel att min familj bodde på Bondegatan. Bodde även i Gamla stan. Ja, Gamla stan på den tiden var ju fattigmansbostäder. Ja. Så att där var det man hamnade förut. Men i vilket fall som helst så beslutades man att man skulle ta bort det romska lägret i Skarpnäck, nej, i Sköndal. Och så fick man det här stället i på Tanto. Och ni som är stockholmare, finns det några stockholmare här? Mm-hmm. Där, ja men det är ett par som vinkar. Då är det många som känner igen den här kartan. Och det är en karta över Tantolunden. Här är tågbron som ni många har passerat och där man åker utanför. Under tågbron så låg lägret. Och i det här lägret då, så fanns det då tre bostäder. Varav det ena bostaden var för romer. Dit flyttade pappa och hans sex bröder och farfar. När man flyttade från Sköndal. Och då var det inte så att det här huset skulle hysa allesammans. Nej, man var tvungen att ställa vagnar runt om. Området var stort. Så att jag ville bara visa de som har vandrat i Tanto. Ni känner säkert igen den här bilden, eller hur? Ja. Järnvägsbron. Järnvägsbron. Ja. Och precis som man står i brospannet här så kan man fortfarande se. Så kan man fortfarande se lämningarna utav det här. Mm. Så att, och nu när vi talar om de här boplatserna så passar det bra att du berättar lite om ett projekt som du just har genomfört efter många år ihop med Stockholms stad som handlar just om boplatserna. Kan du berätta någonting om det? Ja, och då är det så roligt, jag har 5 minuter, jag ska prata fort. Det är så roligt att Historiska museet, som är ett arkeologiskt museum i Stockholm, kontaktade mig och säger det här, vi skulle gärna vilja göra någonting om romska boplatser. Tack för det, sa jag. Jag har pratat om romska boplatser i 20 år. Att man förlorar ett kulturarv genom att man bygger över alla de här romska boplatserna. Och då sa han, vilka idéer då? Ja, kom med. Jag tog min buss, du vet, jag har 7-sitsig buss. Och så tog jag med halva museet och de följde med. Och vi besökte närmare 40 platser i Stockholm. Där man hade alltså bott. De valde att gräva ut ett ställe och det var Flaten. Och i och med att vi gjorde det här projektet så sa jag, ja men jag vill inte vara med i det här projektet om vi inte jobbar för att minnesmärka de här platserna. Vilket vi nu har fått igenom. Så att den 9 oktober så kommer man att man kommer att inviga de här 4 romska boplatserna. Och Roma Neglinda, våran förening, har hyrt en buss så att alla som vill följa med på den här rundresan, för allting ska invigas på en och samma dag, så har vi tagit med alla som vill följa med. Och sen så när vi avslutar på sista stället, då gör vi det i Tanto, och där kommer jag att ta dem på en rundvandring i min barndomsområde. Jag tror att vi är slut. Ja, nästan. Vänta ett tag. Det är verkligen ett pionjärarbete. Jag har bara en fråga till. Jag tror vi hinner med det.
Nu är det ju så att sedan 90-talet, slutet på 90-talet, så är den romska minoriteten i Sverige en av Sveriges fem historiska nationella minoriteter. Om vi nu talar om det arbetet som din farfar startade, din pappa arbetade med, som Katarina la ner sin själ i, och du nu bär vidare. Jag kan ju fråga dig, jag behöver inte fråga vad du tror att de skulle tänka. Vad säger du? Har det varit bra för den romska minoriteten att bli en av de nationella historiska minoriteterna i Sverige? Har det varit bra för utvecklingen? Ja, jag ska försöka prata fort som tusan. Alltså, utan den nationella minoritetsstatusen som kom till, nu är det 18 år sedan, då hade vi stått oss ganska så slätt. Det har gjorts utredningar på romer genom tiderna. Man gjorde en jättestor utredning som kallades för Zigenarutredningen 1954. Där var det de tre huvudfrågorna som man tog upp. Det var arbete, bostad och utbildning. Idag så gör regeringen en 20-årig satsning för romerna. Och man skriver idag fortfarande om bostäder, arbete, utbildning. Man har lagt till en sak till. Hälsa. Alltså, då kan man ju tänka sig 1954, Eva, jag är dålig på matte, men alltså det är ju över 50-55, nästan 60 år sedan. Ursäkta svordomen, men vad fan ligger vi idag? Alltså, det har inte hänt någonting. Man måste alltså börja kunna göra sig hörd. Och det kan vi inte, det hade vi inte kunnat gjort förut. Men på grund av att vi är en nationell minoritet, nu kan vi dra våra egna frågor. Bra. Utmärkt. Jag tror att på den lite uppåt svängen ändå så får vi avsluta, för de har vinkat här. Hjärtligt tack. Okej, och tack för att ni lyssnade. Tack ska ni ha. Och det kommer mer på den här scenen. Om en 20 minuter kommer ett nytt samtal. Och då är det med